Kone, M-hiss. Vid Ramberget typ. Nära Visingensplatsen. Alltid lika roligt varje gång. Härligt motorljud. Så, öppna. Rummet är där. Det står maskiner om till hiss. Så åker vi bara till huvudentrén för jag vill komma härifrån. Skiter i källaren. Bygg 1966, och den är moderniserad. Dock inte söndermoderniserad. Ja, fin liten hiss. Jag gillar den här.